vid sidan om lite grann. Okej. Japp. Jättebra, perfekt. På halva sträckan fram. Titta på motoverallen. Ställ dig framför overallen. Bra. Bra. Klappa om honom där så att han är duktig. Ta in honom till det. Du kan komma hit, han tyckte det var pisstråkigt. Ja, du vet väl vad det där är. Så nu är det promenad. Förbi overallen, bort till stolpen och så tillbaka till andra sidan. Långt koppel. Man får nosa, man får skissa. Nej, ska du lösa det? Jag ska försöka. Japp, kör på. Och så check, bra tempo. Och då pratar man lite. Strålande. En gång till. En gång till. Och sen gäller det. Det är ju inte med. Knäpper den ju, men jag går ju hellre fort. Då får man godis. Ja, då får man. det är duktigt att gå fort förr. Jag är väldigt duktig på att gå fort faktiskt. Jag håller kopplet lite framför.